båda herrarna likadant. Och sen rusar vidare framåt så kan du sitta och dra på ena hållet och stå på andra foten. Jag trampar. Kör du? Och så går du ändå likadant. Lika långt tag på båda händerna. Det var duktigt gjort. Det var faktiskt helt själv när pappa sprang förbi. Ja, det blir en vetlämmen fall.